Välkommen till vårt program Lux Mundi, som betyder världens ljus. Vi har ett spännande ämne i den här serien. Vi har tre samtal. Och det är ett ämne som vi tycker är relevant i vår tid. Och det har varit i judens historia relevant. Vi kommer att tala om döden. Och ämnet till serien heter Vad händer när vi dör? Och vi kommer att ha tre samtal. Så den första, eller det första samtal som vi har nu, heter Himlen, helvetet eller graven. Och så har jag med mig Lennart och Raj. Tack för att ni kom och vill delta i vårt samtal idag. Och så vår fråga utgår, vad händer när vi dör? Och i de senaste åren har ämnet blivit ganska populärt. Det finns många filmer, böcker och även TV-program för barn och andra, många spöker och folk som kommer från graven och andra. Det är något som många människor tänker på. Ja. Varför Raj, tycker du det är så relevant eller viktigt att vi talar just om vad händer när vi dör? Ja, det är en fråga, eller det är ett ämne som har varit aktuellt i alla tider, tycker jag. När vi vänder oss till historien, när vi vänder oss till religioner, när vi vänder oss till vetenskap, så ser vi att det är verkligen en fråga som vi behöver förstå och analysera. Och det finns så många olika slags tolkningar som vi verkligen behöver uppfatta. Vad är den riktiga och vad är den rätta, den sunda läran om de döda? Ja, det stämmer. Ja, jag tänker på, man kan vända på frågan lite grann och säga att är det verkligen nödvändigt att känna till vad som händer när vi dör? Jag tänker till exempel på Johannes 3:16. Många kristna kanske säger som så att ja, ty så älskar Gud världen att han utgav sin enda son för att var en som tror på honom inte ska förgås utan ha evigt liv. Räcker det inte att vi har en levande tro på Jesus? Är det nödvändigt att känna till vad som händer när vi dör? Och vi som har samlats här kommer ju definitivt att svara ja på den frågan. För vi är övertygade om att läran om själens odödlighet har en stor betydelse när det gäller slutstriden mellan gott och ont här på jorden. Vi kommer in i det i tredje och det är väl det tredje mötet som heter det sista bedrägeriet, tror jag vi kallar det. Så att det är inte, vi har inte det här mötet bara för att stilla nyfikenhet, utan det har en stor betydelse för evigheten. Döden är faktiskt en del av livet. Det låter konstigt, men så det är inte liksom att skrämma någon eller att någon ska känna sig rädd. Men jag tycker det finns en välsignelse att ha koll på saken som är en så stor del av livet. Och vi alla har förlorat någon som vi älskar, som vi har älskat. Och det kan vara ett känsligt ämne också. Så vi vill inte liksom störta någon eller... vi önskar det bästa för de som lyssnar på. Absolut. Och vad händer när vi dör? Jag tänkte att vi kunde titta på lite urfolket i urtiden, historien. Och jag har en bild här från en webbsida. Och det handlar om folket från Sumerien eller Mesopotamien. Meso betyder mellan och potamien det är flod. Så det var mellan de två floder, mellan Tigris och Eufrat. Och där började vår civilisation, tror vi i alla fall. Dessutom tror de sumererna, liksom de forna egyptierna, på liv efter döden. Därför var sumeriska gravar utrustade med konst, möbler och andra föremål för att förbereda sig för den nästa världen. Så det här sträcker sig tillbaka ungefär 4000 år. 2000 år före Kristus. Det var länge, länge sedan. Och det var just där ungefär man började att skriva ned händelser och historia. Och där har vi urfolket sumererna som trodde att livet skulle fortsätta efter döden. Och så hade de föremål i graven för att utrusta sig. Förbereda sig för den nästa världen. Och jag tittar på nästa bilden där. Det var faktiskt en mäktig krigare, en mäktig man. Vars namn var Nimrod.
Han var sonson till Ham. Ham var i sin tur son till Noah. Ja. Så det var efter syndafloden, Nimrod. Och Nimrod hade en hustru och hennes namn var Semiramis. Och det är en bild där i jag har en bild där, vi kan titta på den. Till vänster där, det faktiskt är en bild av Semiramis. Och hon blev gravid av en annan, inte Nimrod. Och hon blev gravid av en annan, ja. Och fick en son, Tammuz. Och Tammuz var en vegetations- och herdegud i sumerisk mytologi som gav namn åt den varmaste sommarmånaden. Sumeriska myter berättar om hans död och visste sig under jorden. Och så vidare. Och hur han var i graven och så vidare. Och det var lite intressant. Det var då i Sumerien eller Babylonien då Nimrod och Semiramis Tammuz då folk började att tro att själen eller det var liv efter död. Själen lever liksom. Ja, själen lever. Och det var genom Nimrod och Tammuz och Semiramis. Och det i bilden, det är en kvinna och en baby. Och man ser än idag den bild ganska ofta i vissa kyrkor faktiskt. Det gör man. Men det var långt innan Maria och baby Jesus. Det var, det var mycket långt innan. Och härifrån så spred det sig ut över världen. Då. Ja, precis. Och så tar vi nästa folket i Egypten. Och på bilden här har vi en papyrus som upptäcktes. Och den egyptiska papyrus beskriver resan till livet efter detta, det vill säga efter detta liv. Enligt den forntida egyptiska religionen. Och där som de gjorde i Mesopotamien hade de föremål i graven. Rikare en man var mer han hade i graven för att klara av resan till nästa livet eller nästa världen. Så det är en papyrus där som talar lite om Egypten. Och så har vi nästa bilden här. Jag har webbadressen där på bilden så den som vill kolla upp kan göra det. Egypterna trodde på ett liv efter döden. Lennart, vill du läsa den för oss? Ja, forntidens egyptier trodde att människan hade två själar, Ka och Ba. Ka var livskraften som skapades vid födelsen och Ba var själen. Det var viktigt att den döda kroppen bevarades väl så att Ka och Ba kunde återförenas med kroppen och ge den evigt liv efter döden. Ja, tack. Och så vi fortsätter att läsa från samma artikel. Vill du inte läsa den också, Lennart, för oss? Ja. Egyptierna trodde på ett liv efter döden. Egyptierna trodde att de skulle få leva ett rikt och bekvämt liv i dödsriket. De döda begravdes med olika tillhörigheter och förnödenheter som skulle hjälpa dem i dödsriket. Fattiga människor fick nöja sig med att begravas i kistor av trä eller säd ute i öknen där den heta ökensanden snabbt torkade ut kropparna. Med sig i graven fick de mat, redskap, smycken och andra tillhörigheter som kunde tänkas komma till användning i livet efter detta. Ja, tack. Så här vi ser egyptierna hade en del av den tro som kom från Mesopotamien. Och att livet fortsätter, eller fortsätter efter döden. Att man skulle förbereda sig och rusta sig för det där. Och det syns också i den nästa bilden här som är från British Museum. Och Anubis för in den döda, och vi kan se den bild där. Anubis för in den döda i de två sanningarnas sal där Osiris till höger avgör om porten till dödsriket ska öppnas eller inte. Och så i bilden kan man se det finns en våg där man väger sina gärningar, de goda och dåliga gärningar. Det är något som präglas alla kulturer, religioner, mans öde i efterlivet betraktas i av det man har gjort under sitt liv. Oftast på sina gärningar, om man har gjort gott eller dåligt. Och
så det var också en hel bok, en beskrivning hur man skulle se upp för de faror efter man dog i den egyptiska religion eller kultur. Mm. Och det var ungefär 1800-1500 år före Kristus. Mm. Ja. Så nästa land eller kultur som jag önskar att berätta lite om, att vi ska tala lite om, är Grekland. Mm. Och grekerna. Och så har vi nästa bilden här, Hades. Och han är i bilden där med Kerberos, det är hans hund eller hunden. Hades var i grekisk mytologi dödens gud och härskaren över underjorden, som även den kallas Hades. Mm. Och vi ska läsa lite mer i nästa bilden om det, men jag vill bara säga, när vi läser det nya testamentet, ett ord som man använder för helvete eller graven är faktiskt Hades. Ja. Hades, det betyder grav alltså. Ja. Helvete. Men vi kommer att se Bibelns begrepp om ämnet är annorlunda än grekerna Hades. Mm. Men eftersom Bibeln skrevs på grekiska nya testamentet, den används ordet Hades. Det är intressant. Ja. Det är intressant, ja. Och mycket som vi tror idag som människor i Europa kommer från Grekland faktiskt, utbildning och mycket har kommit in i kyrkan också under de århundraden. Inte att det är rätt, men mycket kommer från Grekland. Det kommer än idag faktiskt i universitet, olika slags kurser, utbildningar. Ja. Man läser faktiskt den grekiska filosofin bland annat. Ja. Ja, de grekiska filosoferna är ju levande idag, kan man säga, i Västerland. Ja, precis. Ja. Så läser vi lite i nästa bilden, nummer 9, det är om Hades. Nästa bilden där. Under jorden är en mörk och dyster plats och vaktas av den trehuvudade och ormsvansade hunden, Kerberos, som kan släppa in själarna men aldrig släpper ut någon. Erebos kallas av Hermoros. Den mörka underjudiska rymd i vilken de avlidnas själar befinner sig. Alla avlidna hamnar dock inte här utan ett fåtal utvalda får komma till Elysions fält på de lycksaligas urar. Tartarus är den djupaste grotten i underjuden liknande det kristna helvetet och hit nedstörtes brottslingar och förbrytare och gudernas fiender. Så det var lite om den sen sett folk hade i ungefär 200-300-400 år före Kristus i Kristi tid. Ja. 500 år före Kristus från Grekland. Och även här har vi detta med goda och onda gärningar. Ja, precis. Och de flesta då skulle säga att de goda hamnar i himlen och de dåliga hamnar i helvete. Men vi ska läsa lite vidare och se om det kan vara så eller inte. Och så har vi några filosofer som levde i den tiden i Grekland, Socrates och Platon. Och det finns en verk som Platon hade, Phaidon heter det. Och jag kunde inte hitta den på svenska på nätet, men jag har tagit det här en manager Hammaroth, Hammerth, Torbjörn Hammerth heter han, .se där, som drar det ur boken eller verken Phaidon, och det är Platon. Raj, vill du vänligen läsa det för oss? Sokrates och Platon. Sokrates menar alltså att kroppen stör och förirrar själen på ett negativt sätt. Han menar också att sanningen inte kan fullbordas med kroppen i släpptåg. Han tycks mena att människan ägnar för mycket tid åt att tillreda mat, äta, bota sjukdomar, drivas iväg av sina lustar, begär och rädslor som helt enkelt fjärmar oss från det rena sanningssökandet. Han menar även att krig och strider uppkommer från kroppen och dess begär att skaffa rikedomar och makt. Det finns kort och gott ingen möjlighet att nå ren kunskap så länge vi lever utan detta. Kan bara ske efter döden. I annat fall kan vi aldrig nå detta överhuvudtaget. Ja,
Tack. Nu det är inte meningen att vi ska studera ut vad Sakades undervisar i, men jag vill bara visa en viktig poäng som hänger med oss än idag. Och här ser vi att han delar kroppen och själen. Precis. Det är två olika enheter. Yeah. Mm. Och en är dålig och en är god. Och vi ser i nästa bilden också, nummer 11, vi fortsätter att läsa lite där. Lennart, vill du ta den där? Jag uppfattar att Sokrates menar att detta sker då själen skiljs från kroppen och blir för sig själv i döden. Det är bland annat därför filosofen Sokrates inte fruktar döden utan hoppfullt ser fram emot detta ögonblick. På sätt och vis är detta en positivistisk livsåskådning. Han menar att det finns en existens för de döda och att tillvaron blir mycket bättre för det goda än för det onda. Mm. En moralisk markering av Platon. Ja. Yeah. Så då menar Sokrates och Platon som har påverkat den utbildning som finns i universitetet idag igen. Mycket grundläggande där kommer från dem. Då menar han vid döden att själen och kroppen skiljas och själen lever vidare. Och en sista bild här med Sokrates och Platon som jag kommer att läsa, det är nummer 12. Och det är liksom en sammanfattning av vad han säger i den här bok Phaidon. Sokrates slutdom är alltså att själen är odödlig och återkommer till livet. Han menar att kroppen begränsar själen från att nå full sanning och klokskap. Kroppen distraherar själen och för den på vilovägar. Sokrates menar att allt måste föras ur motsatser. När något blir mindre är det för större innan det blir mindre. Och det är intressant lite hans filosofier. Det är lite svårt att begreppa, men han också menar då att liv föddes ur döden. Så när man dör, det är en liksom födelse av liv, så liksom det bara fortsätter som en cirkel, så att säga. Och det finns ett annat namn det här begrepp har uttryckts på så sätt, och det kom först i Europa närmare vår tid i 1600-talet av Descartes. Jag vet inte om jag uttalar det, René, det är fransk, men det var egentligen vad Sokrates och Platon talar om, den kan kallas dualism. Och det finns många olika begrepp när man talar om dualism, men dualism betyder att det finns två enheter och oftast motsats. Och då hade Platon sagt att kroppen är dålig och hindrar, själen är ren och god. Så här i bilden nummer 13, dualism och monism kallas de två huvudsakliga skolor som försöker lösa kropp-själ-problemet. Enligt dualism är medvetandet och kropp i någon kategorisk mening separata från varandra. Den kan spåras tillbaka till Platon och Aristoteles samt Sankhya och yoga-skolorna inom hinduiska filosofi. Men den formulerades mest precis av René Descartes under 1600-talet. Så det är lite bakgrund av olika kulturer, Sumerien, Egypten, Grekland. Och nu önskar vi att gå till Guds ord, Bibeln. Och det är bra att veta hur andra människor har tänkt i förtiden. Och nu ska vi se vad Bibeln säger om ämnet. Och den första bibelvers som vi vill titta på idag är från Johannes kapitel 11. Och nu har jag dem här på bilden och vi har dem också på papper här. Vi har dem i Bibeln. Men Lennart, vill du läsa med oss från Johannes kapitel 11, vers 11-14? Ja, sedan han, alltså Jesus, sagt detta tillade han: vår vän Lazarus sover, men jag går för att väcka honom. Och då sa lärjungarna till honom, Jesus alltså: Herre, sover han så blir han frisk. Jesus hade talat om hans död, men de trodde att han talade om vanlig sömn.
Nu sa Jesus helt uppe till dem, Lazarus är död. Ja, och så vad liknar Bibelns död med, eller Jesus i alla fall? En sömn. Ja, och så kan vi läsa i fortsättning i berättelsen här som Jesus, som Johannes berättar om Jesus och Lazarus. Och vill du läsa där, Lennart, det är vers 39 och vers 43-44 också. Ja, Jesus sa, ta bort stenen, alltså till Lazarus grav. Den dödes syster Marta sa till honom, Jesus, Herre, han luktar redan, det är fjärde dagen. När han hade sagt det ropade han med hög röst, Lazarus, kom ut. Då kom den döde ut med fötter och händer inlindade i bindlar och med ansiktet täckt av en duk. Och Jesus sa till den, befria honom och låt honom gå. Ja, det är en underbar berättelse i Bibeln faktiskt. Lazarus och Maria och Marta var goda vänner till Jesus. Och han ville hjälpa dem. Och det var liksom den krönande mirakel som Jesus gjorde innan han själv dog eller korsfästades. Ja, och det här skedde ju som du säger precis innan. Och det gjorde det att många människor tog ställning för Jesus. Så att just när Jesus red in i Jerusalem på en åsna så var det ju oerhört många människor som blev överbevisade om att Jesus var ingen vanlig människa. Ja, precis. Och ja, det är en annan historia vad som hände sen. Men och här vi ser att Jesus är liv och han faktiskt säger i sammanhanget jag är uppståndelsen och livet. Så Jesus vill ge liv. Och han är motsats till döden, så att säga. Och har du tänkt, Raj, någon gång, varför säger just Jesus Lazarus kom ut? Han kunde ha sagt andra ord, men varför sa han kom ut? Precis. Det uttrycket ger oss en tanke om att Lazarus, han var inte ute, han var inte befriad, utan han var fången och han var tagen. Han var inne i någonting. Och så ser vi här att han säger att Lazarus är sömnad, alltså han sover, han är i sömn. Och det liknar han med döden, det som vi förstår. När våra nära och kära dör, så säger vi att nu dog min min vän, nu dog min farfar eller så. Så precis. Och Jesus säger det det motsatta, så att säga. Han säger kom ut. Säger han. Ja, visst. Jag tänkte bara tillägga det att nu studerar vi här läran om själens odödlighet och vi har konstaterat att döden är en sömn. Jag tänker bara på det att när man studerar ämnen i Bibeln eller lärare så är det ju viktigt att man följer en viss princip, att man går till de enklaste texterna först och samlar helst så många av dem som möjligt och undviker de problematiska texterna först, utan de kan man ta sen. För att om man börjar med de problematiska texterna, då är det stor risk att man hamnar fel. Och det är viktigt att vi alltid tillåter Bibeln tolka sig själv. Ja, bibeltext ska med bibeltext förklaras. Precis. Så enligt Jesus titeln idag som vi söker uträtta, himlen, helvete, graven efter döden. Enligt Jesus här var Lazarus i graven. Han sa inte Lazarus kom ned. Från himlen. Precis. Eller Lazarus kom upp. Precis. Det var kom ut. Det var, en slags klippgrav. Precis. Där han låg. Och så vi har andra texter som är klara, som du nämnde, Lennart, där. Raj, vill du läsa från Matteus? Det är också Jesus, vår frälsare, som vill ge liv. Hur gör det han där i Matteus? Och då läser jag i Matteus 9, vers 18-19. Medan Jesus talade till dem kom en synagogaföreståndare och föll ner för honom och sade: min dotter har just dött, men kom och lägg din hand på henne så får hon liv igen. Då steg Jesus upp och följde honom, och hans lärjungar gick också med. Och så läser jag från vers 23-25.
när Jesus kom fram till synagogaföreståndarens hus och såg flöjtblåsarna och folkskaran som höll dödsklagan, sade han: gå härifrån, den lilla flickan är inte död, hon sover. Då hon skrattade de åt honom. Men så snart folket hade visats ut gick han in och tog flickans hand och hon steg upp. Ja. Så det är en flicka som Jesus väcker till liv här som tydligen var död, precis som Lazarus var död. Ja, hon var 12 år och står där på en annan ställe. Och vi ser här att flickan var inte, som du sa också, i himlen eller under jorden. Nej. Utan hon var på sin plats, hon var omedvetet, hon hörde ingenting, hon förstod ingenting. Vi kommer lite senare och förklara lite mer ifrån Bibeln, det som vi är inne på. Precis. Och så nu har vi evangelierna, vad säger Jesus i Matteus, Johannes om död. Det är som en söm. Och Paulus också talar om ämnet från första Thessaloniker kapitel 4. Så har vi de verser där också. Vi kan läsa från första Thessaloniker brevet kapitel 4. De sista 5-6 verserna där. Första Thessaloniker kapitel 4 vers 13. Lennart, vill du läsa? Du kan läsa 13-14 och sedan 15-18. Ja. Bröder, vi vill att ni ska veta hur det förhåller sig med dem som har insomnat, så att ni inte sörjer som de andra, de som inte har något hopp. Eftersom vi tror att Jesus har dött och uppstått, så tror vi också att Gud ska föra fram dem som insomnat i Jesus tillsammans med honom. Jag vill bara kommentera. Vi träffade ett viktigt ord här, det är hopp. Och när man går ut och träffar människor, det verkar vara mycket brist på hopp i vår värld idag. Så det är något vi kan hämta ur Bibeln, ur Jesus, från Jesus. Hopp. Och en annan sak till, utanför så att säga kanske det som vi har förberett här. Oavsett vilken lära, oavsett vilken tanke vi tror på, det som vi tycker är tryggast, det som tycker är rätt, oavsett det så har vi ett hopp. Tror jag på att människors själ lever utan efter att människor dör, då har jag ett hopp att min själ ska också leva efter att jag dör. Men tror jag på att det som Bibeln säger, som vi kommer lite senare se vad den säger, så har jag mitt hopp på det, alltså på Guds ord. Så hoppet är kopplat med det som vi tror på. Det är verkligen intressant. Och det är därför viktigt att se skillnaden mellan människors läror och Guds ord. Precis. Så tron på att Jesus har dött och uppstått. Vill du fortsätta där, Lennart? Ja. I första test, fjärde kapitel, alltså verserna 15-18 läser vi. Vi säger er detta enligt ett ord från Herren. Vi som lever och är kvar till Herrens ankomst ska alls inte komma före de insomnade. Ty när en befallning ljuder, en ärkeängels röst och en Guds basun, då ska Herren själv stiga ner från himmelen. Och först ska det som har dött i Kristus Jesus uppstå. Därefter ska vi som lever och är kvar ryckas upp bland moln tillsammans med dem för att möta Herren i rymden. Så ska vi alltid vara hos Herren. Trösta därför varandra med dessa ord. Tack. Så igen här vi ser det finns tröst i Guds ord. Hopp, tröst. Och det finner vi när vi har en sann biblisk tro. Och det är intressant. Paulus talar om sömn här, eller de insomnade. Vem är de, Lennart? De insomnade? Ja, alltså det är ju den grupp som har dött tidigare. Ja, precis. Och som sover i graven. Ja. Och när Jesus kommer, var befinner de sig? De befinner sig i graven. Ja. Och de kommer att väckas upp ur graven. Ja, precis. Det hade ju varit väldigt konstigt om kroppen väcks upp ur graven och själen kommer ner från himlen och förenar sig med kroppen. I så fall skulle Paulus ha sagt,
när Jesus kommer, de döda kommer med honom. Precis. Eller något liknande. Precis. Så här ser vi att de döda i Kristus som ska tas till himlen befinner sig i graverna. Ja, precis. Yeah. Och det är tröstande ord. Och det är som människor som har accepterat Jesus Kristus i deras hjärtan. Det är sådana människor som är insömnade. Alltså i, han vänder ordet speciellt för dem, för han talade till Thessalonikas församling i Grekland. Så vi har också ett exempel från Gamla Testamentet. Nu har vi haft Jesus och Paulus. Jag tänkte att vi kunde läsa från Daniel. Och så har vi Daniels profetia, kapitel 12, vers 2, tror jag det är. Ja, det är det. Och Daniel kapitel 12, vers 2. Det många som sover i mullen ska vakna, några till evigt liv, andra till förakt och evigt skam. Så här har vi också Daniel som skriver att de många som sover i mullen. Mullen, det är stoft eller jorden, icke sant? Så Daniel också bekräftar Jesu tanke att de döda sover i graverna. Eller där de har dött, om det är i havet eller i jorden. Och jag tänker, nu talar vi ganska mycket om de döda och om döden. Jag tänkte vi ska gå tillbaka. Nu använder vi Bibeln, vi tror på Gud, vi är kristna. Så vi hämtar våra trospunkter ur Guds ord, som vi har nämnt. Så vi talar om döden. Jag tycker det är väsentligt att vi går tillbaka till begynnelsen. Ja. Och vi tror på skapelsen, inte sant? Vi tror på Guds ord, Bibeln. Så egentligen i skapelseberättelsen i första tre kapitlet i första Moseboken har vi ursprung till livet och vi har ursprung till döden också. Det har vi. Tråkigt nog att död blev inblandat i vår historia. Men jag tänkte först vi ska undersöka vad är liv? Vad består liv av? Att vi kan kunna bättre förstå död. Då har vi det i första Moseboken. Då Gud skapar människor på sjätte dagen. Och det är första Moseboken kapitel 2, vers 7. Rach, du läser den med oss. Och Herren Gud formade människan av stoft från jorden och blåste in livsande i hennes näsa. Så blev människan en levande själ. Ja, tack. Så vad är de två komponenterna som hör till liv? Vad är liv? Stoft och livsande. Ja. Alltså kropp och anden. Ja. Själen. Stoft från jorden, kroppen och livsande. Och något som jag tycker är mycket intressant i det Mose har skrivit här, att Guds ande har liksom talat till honom. Det står inte människan har en själ, det står människan är en själ. Levande själ. Ja. Och det jag tycker är intressant. Människan är en levande själ. Ja, jag tänkte, alltså det här med livsande är ju viktigt att definiera här. Alltså det är ju själva livet från Gud, alltså förmågan att andas. Ja, precis. Det som gör att hjärtat börjar slå och människan fungerar helt enkelt. Det får inte förväxlas med den här felaktiga uppfattningen att anden är skild ifrån kroppen och att anden i sig har ett förstånd. Ja, precis. Ja, absolut. Det är viktigt. Det är när de är tillsammans, då finns det förstånd. Då finns det liv. Ja, och förstånd. Och förstånd, Så livs ande, det kommer från Gud. Och det är liksom förmågan att kunna andas, att hjärtat bankar, hjärtat slår. Själva livet alltså. Ja, livet. Det är en gåva. Ja. Och faktiskt, om Gud drog tillbaka sin ande nu, vi skulle Vi har bibliska grunder faktiskt när Gud tar anden eller själen så att säga ifrån människan, då faller de ner. Vi har det bland annat i Apostlagärningarna 5. Ja.
Ananias och Safira. Mm. Mm. Intressant, ja. Yeah. Så so, människan är en själ och det är två komponenter där. Stoff från jorden och livsande från Gud. Och liksom om man tror inte på skapelsen, då det blir jättesvårt att förstå vad händer i döden. Det finns läror som förklarar, som försöker att definiera dessa tankegångar och som försöker att formulera ett svar på denna stora och allvarliga fråga faktiskt. Men när man verkligen ser i djupet det som händer, det som människors läror säger och det som Guds ord säger, så ser man den kontrasterna, som man ser en skillnad. Varsågod. Idag är det ju mer och mer populärt inom vissa kristna kretsar att man bara läser Nya testamentet. Men många av de här viktiga texterna finns ju i Gamla testamentet som kompletterar vad som står i Nya. Så att det är farligt att skära av Gamla testamentet från Nya. För så gör vi inte som Jesus gjorde. Det står skrivet att vi ska gå så som han gick. Alltså efter hans exempel. Och om vi är kallade för kristna, då måste vi verkligen följa Kristi exempel. Och Kristi exempel, det är alltså Gamla testamentet. Han pratar, allt han säger är från Gamla testamentet. Egentligen största delen av Nya testamentet är Gamla testamentet citerat. Visst, även apostlarna, de citerar Gamla testamentet. De utmanar oss att läsa Gamla testamentet. Bibeln säger två vittnen, två eller tre vittnen. Bara en liten bisats här. Vad man än studerar i Bibeln är det ju viktigt att gå tillbaka till själva början. Oavsett vilket ämne man studerar. Och det kan man knappast göra om man skiljer Gamla testamentet från Nya. Då har man ingen skapelse. Nej. Då vet inte man hur livet ursprung hade sin uppkomst eller ursprung. Nej, så det får stora konsekvenser. Så här har vi Gud som skapade människan i sin avbild. Och tog stoff från jorden och då blåste en livsande. Och i vår tid han gör det till varje människa som lever. Jag skulle säga det sker till foster vid befruktning när en baby eller foster danas och då får den livsande av Gud och vid födseln då börjar den andas, men allerede innan födseln hjärtat slår och tror jag i alla fall och livsande är från Gud och den uppehåller oss vid liv så att vi kan leva. Nu går vi till vad händer när människor dör. Och det var från predikaren. Från några ord som Salomo sa det. Här vi har, vi kan också läsa i predikaren kapitel 12, vers 7. Och Lennart, om du vänligen läser den vers för oss. Ja, här har vi då motbilden till första Mosebok 2 vi läste. Alltså då stoftet vänder åter till en jord där kommer ifrån. Det kommer ifrån och anden vänder åter till Gud som gav den. Ja, tack. Och det är samma ord som används i första Moseboken på hebreiska. Eller på svenska. Det är livs ande som vänder tillbaka till Gud. Och den har ingen identitet i sig själv. Nej. Så går vi till ungefär samma vers, en liknande vers i Psaltaren som David skrev. Psalm 104, vers 29 och 30. Och om jag har fattat rätt, det här handlar om människor, den här vers, Psalm 104. Vers 29 och 30. Ja. Rach, vill du läsa för oss? Du döljer ditt ansikte och de blir förskräckta. Du tar bort deras ande och de dör och vänder åter till stoft. Du sänder din ande, då skapas de
och du förnyar jordens ansikte. Ja. Intressant. Tack. Så det är liksom en kombination av Första Mose 2:7 och Predikaren 12:7. Ja. Både vad liv är och vad död är. Och i kapitel här, David talar om människor och djur. Men om vi tänker på en ko till exempel, eller en hund eller en elefant, vad händer till sådant djur när den dör? Går den till helvete och plågas? Går den till himlen och roses eller berömmas? Ja, det är kanske frågan här om varför dör vi? Ja. Varför kom döden och när kom döden över oss människor? Det är en intressant fråga. Vi människor har ju medvetandet, eller hur? Och Gud har gett alla sina skapelser som har medvetandet, har han gett en fri valsfrihet, alltså fri vilja, samvete och valsfrihet. Ja. Så vi gör ett val. Men också vi står för konsekvenserna. Vi ska bära så att säga följden. Det är liksom vårt ansvar. Och Bibeln lär oss att människan gjorde fel val. Det visar Bibeln helt från början i tredje kapitlet av Första Mosebok. Vi ska inte gå in så djupt på det, och vi ser att döden kom ifrån det. Det är därifrån döden kommer, så att säga. Människan fick inte dö direkt när människan syndade. Nej. Men senare dog människan. Och så ärvde vi det från Adam och Eva, så att säga. Alla människor blev underlägsna död efterpå. Och inte endast människor, fåglar, fiskar och hundar och katter och allt liksom dör i vår tid nu. Och det här valet är ju väldigt viktigt, för att människor kan ju välja att missbruka sin kropp genom alkohol och knark till exempel, och då lever man inte så länge. Så att, Men den stora skillnaden är just det, så att säga, att vi människor som skapelser, vi har den här medvetandet, att vi förstår vad är det vi gör. Vi förstår vilket val är det vi gör. Vi uppfattar det vi gör, så att säga. I motsats till djuren alltså. Ja, i motsats till djuren, ja. Så enligt David, både djuren och människan går till graven när de dör. Och livsande dras tillbaka till Gud, den förmåga att hjärtat slår, att hjärnan tänker. Och det faktum att det inte är någon skillnad här mellan djur och människor visar ju då att människans ande går inte till himlen och fungerar som en separat enhet med förstånd. Utan beskrivningen här visar att det är samma tillvägagångssätt. Ja, precis. Vi kommer att se, det finns en möjlighet för människan som djuren inte har, och det är uppståndelsen som vi kommer att se. Precis. Och nu har vi en annan bibelvers i Thessalonikerna igen. Vi var där tidigare i kapitel 4. Nu ska vi läsa från kapitel 5. Det är Paulus som skriver här. Första Thessalonika 5:23. Och vi läste lite om grekerna och dualism, att Platon till exempel ville skilja kroppen och själen från varandra. Men i Guds bild, kropp, själ och ande hör ihop som en komplett varelse. Och vi kommer att se det här i Thessalonikerna kapitel 5 vers 23. Må fridens Gud själv helge er helt och fullt, och må er ande, själ och kropp bevaras hela, så att ni är utan fläck vid vår Herre Jesu Kristi ankomst. Så Paulus ger den hebreisk tankesätt att en människa är en enhet då anden, själ och kropp bevaras tillsammans, och varken en eller den andra kan fungera utan den andra. Och det är intressant, det skrevs på grekiska Paulus, så ordet för anda är pneuma, något liknande, och själ, ordet för själ är psyki. Det är det. I vilken ifrån vi får psykologi,
psykos och så vidare. Mm. Och ja, Lennart? Jo, jag tänkte bara säga, idag har ju läkarvetenskapen gått framåt mycket. Man inser, alltså jag är ju äldst ibland. Ja, ja. När jag var yngre så pratade man inte så mycket om att om man då mår dåligt psykiskt påverkade kroppen. Men idag är det ju på allas, i allas tankarna, ja, på att, ja, om man är nedstämd på grund av att någon man känner har dött till exempel. Mm. Så påverkar också kroppen på ett negativt sätt. Det gör det. Ja. Det här, ja, det var inte alls samma diskussion för 50 år sedan. Ja, ja, precis. Den andliga, mentala och fysiska, ja, har en närrelation och, absolut, påverkar varandra. Och även det andliga, sant, då, va? För att vi som kristna vet ju att mår man bra andligt och har en levande, ja, tro på Jesus Kristus, ja, så mår man bättre fysiskt, ja, och psykiskt också. Va? Ja, exakt. Det är sant. Ja. Så själv, det är psykologi och så vidare på grekiska. Det handlar om sinnet alltså. Ja, känslor, önskningar. Ja, tankar. Ja. Intelligens. Och förstånd. Förstånd, precis. Ja. Ja. Och så har vi ande som motsvarar den andlig del. Och det, ja, är mer den, de värderingar vi har djupast i hjärtet. Uppsåt, motiv, vår karaktär. Ja. När vi tillber Gud så tillber vi med anden, ja, så att säga. Precis. Så säger Jesus också. Ja. Så tillsammans med kroppen är hjärnan eller sinnet som är där den ande och själ vi har finns i hjärnan eller i sinnet. Mm. Jesus sa ju en gång att Gud är ande och de som vill tillbedja honom måste tillbedja i sanning och ande. Ja, ja, precis. Och så tar vi en annan vers här från Matteus kapitel 10. Där Jesus också talar om kroppen och själen. Och man kan tänka att Jesus delade de två, men han gör inte det. Vi ska försöka förstå vad Jesus menar här i den här vers. Varför han använder de här ord som han gör för att uttrycka sig. Just det. 10:28, Raj, vill du läsa med oss? Var inte rädda för dem som dödar kroppen, men inte kan döda själen. Frukta istället honom som kan fördärva både själ och kropp i Gehenna. Ja. Nu det är i nästa möte jag frågar vad är Gehenna. Så vi tar det nästa möte, eller nästa samtal. Varför... Alltså det är ordet psyki, det är själen på grekisk. Vad betyder själen i den här i det här sammanhang? Ja, alltså i både första test 5:23 och Matteus 10:28 så är ju förståndet en del. Ja. Kan en människa egentligen tvinga mig att göra något? Man har sitt val hela tiden. Ja. Alltså jag kan torteras. Bli förföljd, bli tvungen. Men om jag vill tro på Gud, det är ingen människa som kan döda den. Nej, just det. För att om man inte är omvänd så kan man faktiskt bli tvingad att göra saker som man egentligen inte vill. Ja. Det är bara Gud som kan ge oss kraft att stå emot tortyr och så vidare. Men så man gör ett val i alla fall. Man gör ändå ett val. Ja. Men just de som inte har Guds kraft, de är dåligt förberedda för väldigt svåra situationer. Så egentligen ingen människa kan tvinga oss att ändra våra värderingar eller vår tro. Man kan sättas i fängelse eller torteras. Ja. Alltså man kan bli påverkad. Ja, precis. Men precis, det stämmer. Men det är intressant. Ja, precis. Och så Jesus talar om det första livet här och det eviga livet. Människor kan säga något om det första livet. Jag kan skjutas ihjäl eller man kan hamna i fel plats och skjutas ihjäl eller slås ihjäl. Men det är endast Gud som kan bestämma över mitt evigt öde. Jag har en del också i det, men det är Gud som kan liksom, han har ansvar över det eviga livet. Men människor har inte något med det att göra.
Alltså Jesus egentligen lär någonting till lärjungarna, till församlingen och till hela folket, va? Han förkunnar någonting som egentligen Gamla testamentet innehöll. Det är från Guds ord, från skrifterna han pratar. Det är inget nytt budskap han kommer fram med. Han framställer det som Guds ord hade förutsagt och lärt, förkunnat genom profeterna. Ja, visst. Och vi läser verkligen, det är intressant, för vi läser, alltså, vi läser om två död i Jesu ord. Vi läser om två uppståndelse och två liv. Amen. Verkligen, det är intressant. Så det betyder att vi behöver förstå den här dödsläran. Vad Jesus säger om dödsläran. Vad död betyder, vad händer med de döda. Intressant. Och inte minst för att vi inte ska bedras av Satan. Vi kommer in i det i tredje programmet. Och så har vi ett par verser till. Vi ska snart sluta vårt samtal här. Vi har Apostlagärningarna kapitel 2, 29. Och det är, jag tror faktiskt det är Petrus som talar här. Ja, det är det. Och han talar just om David. Lennart, det är passningen i kapitel 2, vers 29-34, eller första delen av 34. Vill du läsa dem med oss? Mina bröder, jag får väl öppet säga er att vår stamfader David är både död och begraven. Hans grav finns ibland oss än idag. Han var en profet och visste att Gud med ed hade lovat att sätta någon av hans ättlingar på hans tron. I förväg såg han Kristi uppståndelse och sa: han ska inte lämnas kvar i graven och hans kropp ska inte se förgängelsen. Det är denne Jesus som Gud har uppväckt, och vi är alla vittnen till det. Sedan han nu genom Guds högra hand har blivit upphöjd och har fadern tagit emot den utlovade heliga ande, har han utgjutit detta som ni ser och hör. Till David har inte farit upp till himmelen. Tack. Och David är mycket viktig i Bibeln. Det är liksom Guds son. Och, men var är David än idag? Han är i graven. Han är i graven. Han är i graven. Och vad gör han då i graven? Han sover. Ja, han sover. Och tänkte vi kan läsa några verser David själv skrev i Psalterna. Om vad människor gör i graven. Ja, det är intressant. Och det är Psalteren, kapitel 6, vers 6. Psalteren 6 här. Det är en psalm av David, ja. Ja, precis. Ty i döden tänker ingen på dig. Vem tackar dig i dödsriket? Om det vore så att anden eller själen gick till himmelen, då vore de här orden meningslösa. Ja, exakt. Och på dig, det är en hänvisning till Gud. Ja. Så jag menar, om anden hade varit en separat enhet som kan tänka, då hade de orden varit meningslösa. Ty i döden tänker ingen på dig. jag har tänkt på Sverige. Det visar att Sverige är död, för att det är nästan ingen som tänker på Gud. Vi är andliga döda. Tyvärr. Den populära teologin hävdar att de rättfärdiga döda, de är i himlen och lovsjunger och prisar Gud med en odödlig ande, så att säga. Men här ser vi David, vad han säger själv. Och vi har en till exempel faktiskt när Hiskia, när hans liv, man kan läsa om honom i Jesajas profetia bland annat. När hans liv förlängdes med 15 år, så blev den här kungen så glad, och han riktade sin lovsång och sin tacksägelse mot Gud för hans barmhärtighet. Och vi kan läsa de två verserna och se vad är det han sa i sin bön, i sin tacksägelse. Det är från Jesaja 38. För det skulle bli intressant att veta vad han, hur han tänkte. Ja, absolut. Det är Jesaja kapitel 38, vers 18 och 19 är det. I Svenska folkbibeln står det skrivet här: dödsriket tackar dig inte,
Döden prisar dig inte. De som far ner i graven hoppas inte på din trofasthet. Den levande, den som lever, tackar dig. Så som jag gör idag, säger han. Mm. En far gör din trofasthet känd för barnen. Yeah. Yeah. Så som vi lever, sitter här och pratar och förstår och andas. Det är så vi prisar Gud i ett sådant tillstånd. Yeah. Vi tillber Gud och tackar honom. Yeah. Medan vi lever. Medan vi lever. Ja, precis. I levande kroppar, alltså, så att säga. Mm. Yeah. Så riktigt. Det var en fin vers, tack för den, Rush. Och jag tänkte att läsa in till här Psalm 115, vers 17. Det är från Salteren igen. De döda priser inte Herren, ingen som har far ner i det tysta. Så det är en upprepning av det du har just läst, och det David sa det tidigare i 6:6. Så de döda priser inte Herren. Så det gäller oss att prisa Gud idag medan vi lever, inte sant? Absolut. Och det Gud vill ha för priest, det är ett liv som följer hans exempel, som gör Jesu gärningar, som gör Guds gärningar. Det är inte bara att mumla Gud är Gud, eller lova dig Herren, eller det är ett liv som är fruktbar i goda gärningar. Absolut. Fruktbart. Så har vi två, tre verser kvar här, och då avslutar vi. Predikaren, det är Davids son, Salomo. Predikaren kapitel 9, vers 5-6. Om du läser där, predikaren 9, 5-6, och sedan vers 10. De som lever vet att de måste dö, men de döda vet ingenting. Och de får ingen lön mer, till minnet av dem är glömt. Deras kärlek, deras hat och deras avund finns inte mer. Aldrig någonsin mer får de ta del i vad som sker under solen. Och den tionde versen. Allt vad din hand kan göra, gör det med kraft. Till graven dit du går kan man inte verka eller tänka. Och där finns ingen kunskap eller visshet. Om det vore så att anden eller själen gick till himmelen, så skulle det ju motsägas här av att aldrig någonsin mer får du ta del i vad som sker. Och själen, det är kunskap, vishet, tankar. Och Salomo säger de verkar inte mer. Det psykiska. Det finns inte. Precis. Det är dött liksom. Så vi har många vittnen här från David, Salomo, Jesaja eller Hezekia. Ja, vi har två verser till, och Lennart, om vi läser från Timoteus först, första Timoteus. Själva ordet helvete som det används i Gamla testamentet, det är alltså det hebreiska ordet Sheol, och det betyder grav. Helvete. Första Timoteus kapitel 6, 15 och 16. Ja. Om du läser, Lennart. Ja, första Timoteus brevet, sjätte kapitel, verserna 14-16, så får Timoteus den här uppmaningen från Paulus. Bevara det som han har befallt rent och oförfalskat till vår Herre Jesu Kristi ankomst, som han ska låta oss få se när tiden är inne. Han, den salige ende härskaren, konungarnas konung och herrarnas herre, som ensam är odödlig och bor i ett ljus dit ingen kan komma och som ingen människa har sett och inte kan se. Honom tillhör ära och evig makt. Amen. Så vad säger Paulus då? Vem är odödlig? Gud är den enda som är odödlig. Det innebär att inte ens änglarna är odödliga i sig själva. Hur är mycket mindre då en människa? Han är skaparen. Intressant. Så i andra ord, inte själen är inte odödligt. Nej, bara Gud är odödlig i sig. Och vi har en sista vers som Raj, du kan läsa där. Vad har Jesus makt över? Vad har han intressant. I sin nyckelringa? När han upphöjdes eller uppfärdes till himlen, så sa han, eller hur, till lärjungarna där på berget, att han har makt
över himlen och på jorden. Yeah. Och i Uppenbarelseboken kapitel 1, vers 17 och 18 läser vi någonting häftigt som Jesus säger. Eller som Johannes säger här om sin syn här. Han säger, när jag såg honom, alltså Jesus Kristus, följa ner som död för hans fötter. Och han lade sin högra hand på mig och sa det, var inte förskräckt, jag är den första och den sista och den levande. Jag var död och se, jag lever i evigheternas evigheter och har nycklarna till döden och helvetet. Amen. Mm. Så Jesus har nycklarna till döden och till graven. Yeah. Han har alltså makten. Precis. Det är han som öppnar, yeah. Han som tillåter. Det sker genom honom. Han som är uppståndelsen och livet. Mm. Så det är inte Kerberos i andra ord som vakter dödens dödrike. Det är Jesus, inte sant? Mm. Ja. Och han har nycklarna med sig. Och det vill säga om någon ska komma från döden, det måste vara genom Jesus faktiskt. Mm. Ingen precis. Kan komma ur döden utan Jesus makt. Mm. Det är Jesus som har som ger tillåtelse. Just det. Så vi kan lämna oss i vår frälsares händer. Absolut. Och trösta vid honom. Tröstas vid honom. Och jag tror vi har nått en bra bit. Och jag ser fram emot att fortsätta i nästa samtal. Samtal nummer 2. Så du är välkommen åter till samtal nummer 2. Tack för att du var med och Gud välsigna dig.